Ja, men ska vi springa över bron eller ska vi flyga? Vi kommer inte, ja, vi kanske hinner springa. 24 sekunder kvar innan den börjar. Om inte annat är det bara hoppa ner. Kör, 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 kör. Det är så ingen är. Där står ju din ryska bil. Ja. Fattar att vi åkte omkring en sån här, vet du, raggade brudar. Jävla coola. Fucking jo, awesome. I Ungern. De hade såna bilar. Trabanto. Nej, inte längre. Jetta och Trabant hade de. Ryssarna hade ju, eller Sovjetunionen hade ju, vad heter det, ockuperat Ungern. De var ju kommunistiska där, eller ockuperat hade de inte gjort, men de var ju kommunistiska utav Sovjet. Cancel, cancel. Det är en helikopter bakom oss som flyttar sig. Enemy helo. Uff. Ja, han hade sån där, vad heter det? Ja, fan, funkar det på den? Det var tråkigt att höra. Dåliga nyheter. Ja. Visst kan man komma upp här någonstans? Eller? Ja, om de inte har gjort dem så skulle du kunna hoppa upp där på sidan. Men det ser brantare ut nu. Ja, där borde du komma upp, va? Nej. Fuck i det här spelet ibland, alltså. Där, här. Ja, jag såg. Jag blev avundsjuk direkt. Han helikoptern kraschade den, va? Tog hans väst. Vem skjuter du på? Jaha, jag trodde du också sköt på honom. Det var någon annan som sköt här uppifrån också på honom. Åh, jag downade den jäveln. Team wiped. Gas is inbound. Marking new safe zone. Det var någon annan som sköt här uppifrån på honom. Du tog han i tornet eller? Uppe på tornet. Det är en jävel, ja, i tornet. Jag sköt. Downade han i tornet. Jag vet inte om han är själv eller self-revive. Men om du sitter seriöst en annan jävel här någonstans så skjuter. För jag sköt efter det. Downa. Fuck. Han försvann, han försvann. Nej. Här fanns ingen i alla fall. Men vi är kvar på berget, det behåller sig kvar här. Bra, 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 bra. 3 minuter nu. Fuck me. Våran jävla bounty kommer fan närmare. Uh-oh. Fan, han är kvar där uppe. Men fan, dör han aldrig för? Ovästen där på andra uppe. Men alltså, han i tornet dör ju aldrig. Nu är det 2. Han är downa. Han är uppe på hoppade. Det är en bakom mig! Bakom mig! Bakom mig! Ja, det är för sent. Nej. Vart vi precis? Ja, jag ska lägga ner Benny. Men det där var ingen roligt avslut. Ah, shit. Ja, vi hörs då. Hej. Det gör vi. Hej.